Snabbt utifrån, åtta man för ett Viking. Går till ledning. Närmast fulla fem Ängsbläsen. Först i andra spår sex Skönhet. Med som fjärdes följer 12 Mixmoljen. Invändes som tredje följer ett Sundborubin. I andra spår två Närbyflickan har i sin rygg 9 Järvsymona. Vi har sen med i andra spår 4 Stjärnvinlin. Vi har i spåren 7 Lennart Viking. Sen följer 11 Olve. Vi har 3 Fanny Tabak, 10 Ivo Din med i täten. Där ser vi 8 Manfred Viking. Följde rygg av 5 Ängsbläsen. 8 Manfred Viking passerar 500 meter på 24,3. Följs då närmast av 5 Ängsbläsen. Invändes som tredje följer 6 Skönhet. Som första häst i andra spår. Där ser vi 12 Mixmoljen. Vi har en avancerande 7 Lennart Viking. 8 Manfred Viking får nu snett på utsidan här med 1400 meter till mål. 7 Lennart Viking. Vi har rygg på ledaren 5 Ängsbläsen invändes som 3D 6 Skönhet. I andra spår 12 Mixmoljen. Vi har en avancerande 9 Järvsymona. Längre ner sen på innerspår 1 Sundborubin. I andra spår 2 Närbyflickan. Sen följer paret 11 Olve, 4 Stjärnvinlin och avslutande paret 10 Ivo Din, 3 Fanny Tabak. 8 Manfred Viking i täten. Passerar varvet på 26,7. Får nu i andra spår 9 Järvsymona. Vi har ryck på ledaren 5 Ängsbläsen och med sen i andra spår 7 Lennart Viking. Vi har invändes som 3 6 Skönhet. Med sen i andra spår följer 12 Mixmolly. Vi har invändes sen som 4 ett Sundborubin. Vi har sen paret 11 Olve, 2 Närbyflickan, sen följer 10 Ivodin, 4 Stjärnvinlin och en avslutande 3 Fanny Tabak. 8 Manfred Viking i täten går ut nu på den sista bort i långsidan, följd i rygg av 5 Ängsbläsen, först i andra spår 9 Järvsymona. Sen har vi paret 6 Skönhet och 12 Mixmoljen. Via tredje spåra har vi nu avancemang av 12 Mixmoljen. Snabbt fram i spåren, 12 Mixmoljen i täten, 8 Manfred Viking. Vi ser dem här nu drygt ett halvvarv till mål. 8 Manfred Viking fram via tredje spår, 12 Mixmoljen. Galopp för 7 Lennart Viking. De är inne i slutsvängen, 8 Manfred Viking upp som andra häst, 12 Mixmoljen. Ryck på ledaren följer 5 Ängsbläsen. Vi har fått en liten lucka till fjärde hästen, 9 Järvsymona. Sen har vi ett Sundborubin och en avancerande 4 Stjärnvinlin. Ur slutsvängen in på upploppet på innerspår 8 Manfred Viking, i andra spår 12 Mixmoljen. Vi har dem inne nu på upploppet, det är på innerspår 8 Manfred Viking, har halva längden till 12 Mixmoljen. Mitt på upploppet är 8 Manfred Viking, har grepp på utvändningen 12 Mixmoljen, mindre än 100 meter till mål. Nu en längsledning 8 Manfred Viking, vi får in ett mål 8 Manfred Viking, Kajvidell.